Femton en funktion bestäms av f av x är lika med x upphöjt till 2 subtraherat 2x. Förenkla ändringskvoten. Okej, så långt som möjligt. Okej, ska vi titta. Så vi måste ha f 2 är därmed h. Så har vi 2 är därmed h i parentes i kvadrat subtraherat 2 multiplicerar med 2 är därmed h i parentes. Expanderar vi så har vi kvadreringsregel 4 är därmed 4h är därmed h upphöjt till 2 subtraherar med 4 är därmed det är negativ före så negativ subtraherar med 2h. Förenklar vi så har vi den här är 0 så har vi h upphöjt till 2 subtraherar med 2h. Den är det. F 2. F av 2 så har vi 2 upphöjt till 2 subtraherar 2. Och det blir med 2. Det här är 0. Så ni behöver inte det. Så har vi F av 2 och därmed h. I parentes subtraherar med f av 2. Det vill där med h. Den ger oss h upphöjt till 2 subtraherar med 2h. Det vill där med h. Och då har vi h, bryter vi ut den så har vi h subtraherat med 2, dividerar med h, så har vi bara h subtraherat med 2. Om h är så liten så det kan jag säga att det är negativ 2 när x är 2. Jag gör det väldigt, väldigt fel här. 4h subtraherat med 2h, det ska vara 2h. Inte negativ 2h. Positiv 2h ska det vara. Så 2h där. Det är fortfarande 0. Så h plus 2. Och det blir h plus 2 ska det vara.